När Saab 2010 såldes till holländska Spyker gick regeringen och de svenska skattebetalarna i borgen för att Saab skulle få ta lån i den europeiska investeringsbanken EIB. Näringsminister Maud Olofsson försäkrade gång på gång att man inte riskerade några pengar genom beslutet. Det skattebetalarna behöver veta, finns det säkerheter? Och det finns det. Vi har en mycket konservativ bedömning av de här säkerheterna och det har ju Riksgälden försäkrat oss om. Men verkligheten blev inte så enkel och 6 år efter konkursen erkänner nu svenska politiker för första gången att säkerheterna inte är i närheten av att täcka Saabs lån. Men jag tror att man ska vara realistisk och se att det är väldigt långt ifrån de nivåerna. Så att jag tror inte att man kommer få de pengarna tillbaka. När Saab gick i konkurs fick skattebetalarna ta över lån på 2,1 miljarder kronor. Som säkerhet fanns Saabs reservdelsbolag Orio. Visserligen har Orio delat ut 280 miljoner kronor till staten, vilket minskat Saab-lånen till idag 1,82 miljarder kronor. Men näringsministern tror inte att så mycket mer pengar kommer in. Men hur kunde vi hamna här då, med tanke på alla utfästelser om att vi inte skulle göra det? Jag tror att man var väldigt optimistisk då. Man trodde att allting bara skulle gå bra. Det har ju visat sig att man inte får vara för optimistisk. Man måste vara realistisk också när man gör utfästelser i politiken.